Okej, här har vi en deckel, FP2 NC, ska till att startas för första gången på länge. Det är en dialog 3. Ratten är inställd på 16. Strömmen är av. Vi slår på strömmen. Börjar brumma lite. Ta en titt in i skåpet. Här kan vi se att 50, 51, 52 är släckta. 53 finns det en LED på. Här lyser det lite blandat. 76 och 77 är tomma. Vi har en termistorövervakare. Den verkar inte vara utlöst. Och så går vi och tittar på andra sidan. Här har vi servodrivarporten. Vi ser att det lyser en röd LED på A9. Och A9 är ett 503-kort. Okej, vi går tillbaka. Ja, vi var på mode 15. Mode 16 funkar. 15, 14. Så. Kan prova att trycka igång. Oj, stort klick. Den här. Nu kommer ett klick. Sådär. Vad ska vi se. Och hur ser det ut här inne nu då? Vi går till servosidan. Här lyser den nu grönt. Stora klick. Och här har vi nu det mystiska som inträffar. Titta på flashen. Där var den. 50. Där. Sektion 50, LED nummer 8. Då är den centrala frågan vad som händer. Och går vi nu bakåt i statusgrejen här. 15, 14, 13, 12, 11, 10 och nu 9. Stort klick. Verkar som det blir en felkod här. Går vi och kollar hur det ser ut. Och här ser vi att det har släckts grejer. Så någonting har lösts ut. Och frågan är varför. Så vi får se. Ska undersöka det där. Det var denna lördags lilla roliga äventyr i världen av decklar. Jag kan tillägga att nu tror jag vi kan starta spindeln, det borde gå att göra. Jag har ingen aning. Ska se hur det ser ut på servodrivaren. Grönt, grönt, grönt. Grönt.